Kära Jonas, dirigenta och landsmöte. Nu ska det handla om bemanning och upptak i barnehagarna. Men först, jag är ordförare i Bremanger kommun. Och det har jag tänkt att vara i nästa period också. Men jag har många år som tillsatt i barnehage. Och idag har jag lust att tala barnehageungarna si sak. Jag vet hur skoen trycker. Barnehagarna, de tar vare på det käraste vi har. För att göra det bäst möjligt och med mest kompetens på jobb så må vi till en kvar tid ha nyck folk på jobb. Det handlar om kvalitet. Ska vi öka kvaliteten må vi få på plats en lovregulering som sikrar att bemanningsnormer i barnehagarna gäller för hela öppningstiden. För många barnehagar med lång öppningstid är bemanningen långt dåligare eller vad bemanningsnormer tillsäger. En god bemanningsnorm som gäller i hela öppningstiden vill bidra till att tillsätta lättare ser kvart enkelt barn och kan följa dig upp på en tillfredsställande måte. Det skapar ro och trygghet för barna. Och föräldrar, ja de vet att de vuxna är till stades när de levererar ungarna och när de hämtar ungarna sina. Men kvalitet, det handlar också om barnehageupptak. Idag är det många som sliter med att få barnehagedagen till att gå upp. Allt för många barn blir fött på fel tid av året och gör att ofta mor måste ta ulönad permission. Det är inte vårt samfund värdigt. Arbeiderpartiet har god barnehagepolitik, men kära landsmöte, jag hoppas att det vill stötta mig och Västland Arbeiderparti i att främja lovändring med en bemanningsnorm som gäller hela öppningstiden och fastsätta minimum 2 upptak per år för alla barnehagar i Norge. Vi säger ofta att det inte är lommeboka till föräldrar som ska avgöra möjligheterna en får. Det må heller inte vara slik att när en på ja, vi ska ha plats till alla ungar i barnehagen.